Tänk om Gud inte finns. Har du lekt med den tanken någon gång? Tänk om vi föds, lever, dör och glöms bort. Och sen är det inget mer. Tänk om planeten jorden med alla dess människor, med allt liv som finns här, bara en slump. En väldigt komplicerad slump. Tänk om ingen har tänkt att vi ska födas och det inte händer något mer när vi dör. Jag har en 20-lapp i plånboken. Varför finns den? Ja, det är väl för att någon människa har tänkt att den ska användas så att jag ska kunna gå och köpa kaffe efteråt eller något annat högst livsnödvändigt. Den har ett syfte därför att någon har tänkt det. Tänk om det istället är så att Gud finns och att han har tänkt oss. Att våra liv här inte bara är att försöka hitta en mening i livet utan att han har gett oss en mening med livet. Tänk om det här bara är början på livet som vi lever här. Tänk om han har ett syfte och en plan med att du ska födas, att du ska leva och att du ska vara här och nu. Tänk om Gud finns. Har du lekt med den tanken någon gång?